Hej allesammans, klockan är väl typ runt 1:30-2. Och idag skulle jag vara produktiv faktiskt från början. Men problemet var att när jag skulle gå ut så min rakapparat fick så här slut på batteri. Och ja, halva mitt ansikte var så här, var typ skägg och andra var inte skägg. Så jag var tvungen att ladda rakapparaten och därför så vill inte jag gå ut på ett tag, och därför kom jag ut väldigt sent idag. Men hur som helst, så jag har vunnit ett par till skor. De här Sean Wotherspoon skorna som från början var skor för mig som jag inte alls tyckte om. Men nu med tiden och ju mer jag läser om dem, desto mer typ coola tycker jag de var. Just nu är jag jävligt glad att ha vunnit dem. Det är skor som jag absolut kommer behålla och till och med använda och faktiskt tycker om väldigt mycket. Vi ska hämta dem idag, men sen ikväll så har jag också blivit bjuden på något sånt här event på A Place, en butik, klädesbutik som ligger i stan. Jag vet inte så mycket om det eventet, men vi ska dit och kolla in det i alla fall. Det är väl det som är på agendan idag. Innan vi hämtar skorna så tänkte jag och Johanna dra och äta på Italy. Italy öppnade för typ, vad var det? Typ en månad sen, och efter att de öppnade så har vi varit där, eller i alla fall jag har varit där sjukt mycket. Jag tycker om det, det är ett väldigt bra ställe, deras pizza är superbra. Vi tänkte käka där innan och sen drar vi och hämtar Sean Wotherspoon skorna. Nu har vi ätit på Italy och det var riktigt gott. Alltså alla borde testa pizzorna som de har där, de är riktigt goda. Men hur som helst så ska vi gå nu till Sneakers & Stuff och hämta Sean Wotherspoon skorna. Sen ska jag göra mig i ordning för ett event. Fixa mig för det här eventet så tänkte jag öppna skorna så att ni får se dem. Så här ser lådan ut då. Det ser typ ut som en vanlig Nike-kartong förutom att de har Sean Wotherspoon-mönstret som skorna har här på själva texten. Vi vinklar ner så ni får se skorna lite bättre. Här i alla fall öppnar vi. Och när man öppnar skorna här så ligger lite skosnören här i olika färger som man kan blanda. Även här. Och så här ser skorna ut. De här skorna är så extremt jäkla snygga. Alltså de här skorna är verkligen ett par skor som för mig, typ så här, i början tyckte jag inte de såg så jäkla snygga ut. Men efter ett tag och bara titta på dem så blev de bara snyggare och snyggare. Och jag tycker de har en sjukt så här somrig look. Så perfekt för sommaren. Skorna har så här, det är typ så här mocka typ på materialet. Så jag skulle vilja säga typ så här, det är inte så många skor som har det. Kolla, skon kom fram så att Nike gjorde en tävling om att någon skulle få designa deras sko. Och så Sean Wotherspoon vann tävlingen om att få designa skorna. Och Sean Wotherspoon är en reseller som bor i Los Angeles, som har hållit på jäkling sedan 80-talet tror jag det var. Och när han designade de här så idén var, för det första så är det en blandning mellan modellerna Nike Air 1 och 97. Så därför så ser själva den här sulan ut lite annorlunda än själva skon. Man ser då att det är en blandning mellan de två skorna. Själva mönstret kommer från att det fanns en mössa eller en hatt på 80-talet som hade massa olika färger. Och därför så är det här liksom en, det här, den ser ungefär likadan ut. Jag kan visa den här så att ni får se. Så ser mössan ut. Den här skon är sjukt snygg. Jag kommer förmodligen använda den själv jäkligt mycket. För alltså den här skon, jäkligt somrig, nu på sommaren, perfekt. Retail var 1,6. Och just nu har jag sett på StockX att de ligger på typ $500, så runt 4000 någonting. Det är ingen sko som jag vill sälja ändå, så jag är sjukt nöjd med dem. Och nu går ett larm. Så
Jag ska börja göra mig i ordning, för jag har lite bråttom nu. Så jag ska göra mig i ordning, sen drar vi till A place. Så vi mötte upp Andreas. Säg hej Andreas. Hej. Och hej. Hur stela säger jag hej. I alla fall, så nu har jag fixat mig. Och vi ska möta upp en till kompis. Och sen så ska vi dra till A place. Så Johanna skjutsar oss. Nej. Jag vet varför. Gör du inte det? Nej, okej. Okay. Hon skjutsar sig inte. Men i alla fall så är vi på väg för att träffa en till kompis. Och sen så ska vi dra till A place. Igår hade jag A place-eventet och efter det när jag kom hem så var jag så trött att jag bara somnade direkt. Själva eventet var sjukt bra. Man fick träffa sjukt bra människor inom modebranschen. Det var väldigt kul. Det var ett vernissage som var ett samarbete mellan Volvo och A place. Så man fick se lite roliga kläder och bara lite uppträdanden och det var kul. Ska jag väl inte snacka så mycket mer. In, likea, kommentera, följ. Annars så tänkte jag, från och med nästa video så tänkte jag göra så här att jag kommer göra en giveaway när jag når 2000 prenumeranter på ett par skor. Jag har inte tänkt ut riktigt vilka skor som det ska bli än. Jag kommer säga det i nästa video. Annars så prenumerera, som sagt, vid 2000 så kommer jag göra en giveaway. Så börja prenumerera redan nu, så ses vi i nästa video.